Hejsan allihopa, detta är Simon Lucetti. What is happening? Känns som på senaste tiden har jag inlett alla mina videos med att ursäkta mig för att jag ser så sunkig ut. Idag har jag inget undantag. Jag har typ inte hunnit göra någon riktig video till dag. Eller jag gör ju en video nu, så indirekt så hinner jag göra en eftersom jag gör det nu. Nej, men det jag försöker säga är väl att det här är inte en planerad video, utan detta är mer en vlog random thing. Anledningen är att jag inte har hunnit, eller jag har hunnit, jag har ju haft tid egentligen. För det finns ju alltid tid. Att säga att man inte hinner är typ den dummaste ursäkten någonsin. Nej, saken har mer varit att jag har varit väldigt trött. Om man ska ta det från början så har jag egentligen sovit jävligt dåligt hela den här veckan. Vet inte varför, jag har bara gått och lagt mig alldeles för sent. För att jag jobbar mycket och när jag kommer hem klockan 8-9 på kvällen så vill jag fortfarande hinna göra roliga saker. Typ som dammsuga och äta mat och sånt kul. Och då blir det att man liksom är uppe till typ 2 på natten och man bara... Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Hey, what up, girl? Snapchat time. This is gonna be embarrassing to look at. Det är efterhand. Man är ju aldrig charmig när man posar, det är ju... Varför får inte alla bokstäver plats när man skriver här? Det är en plats kvar, men du kan inte skriva... Man kan skriva typ en punkt, men inte ett frågetecken. Jag förstår inte. Jävla Snapchat-skit. Nu är jag klar. Sänd. Och på den här veckan av dålig sömn då, så var det sen julfest. I torsdags. Jag kan väl säga så här, den här bilden togs. Den får tala för sig själv, känner jag. Jag kom hem och somnade inte ordentligt från typ klockan... 3 kanske. Och sen så vaknade jag klockan 10, väldigt sliten. Och gick upp och gick direkt till jobb. Så då gjorde jag det. Och sen så gick jag och la mig typ klockan 11 kanske. Och sen skulle jag upp igen. Klockan 5. För då skulle vi spela in det här Lucia-tåget som gick ut på Splays kanal igår. Och för er som inte har sett det så går Lucia-tåget ut på att Stockholm Panda gick runt från klockan 9 på kvällen till klockan 9 på morgonen. Och sjöng Santa Lucia-sången. Om och om. Och om och om och om och om igen. Och sen under kvällen så var det massa andra YouTubers som liksom kom in och gjorde dem sällskap. Och jag hade då passet från klockan 6:30 till 9. Utomhus var det. Utomhus. I december. Och det var väldigt kul. Alltså det var mycket roligare än vad jag får att verka. Men jag var väldigt trött. Och sen så efter jag spelat in det så gick vi tillbaka till kontoret, satt oss. Och sen blev det bara att jag hängde kvar på kontoret i typ flera timmar. För att jag hade stuff to do helt enkelt. Och sen kom jag hem och typ la mig i sängen och... Sen gick bara timmarna till någonting. I don't even know. Yeah, that was pretty much it. Det här kan ju inte gett er mycket känner jag. Men vi kommer ju närmare varandra på ett personligt plan i alla fall. Eller ni kommer ju närmare mig. Jag vet fortfarande inte vem du är. Hej. Simon. Vad heter du igen? Hej Vilma, Elin, Jakob, Saga, Alexander, Emil, Sara, Robin, vad brukar ni heta? Kul att träffas. Men ja, jag ska försöka göra någonting bra i veckan istället. Jag har en grej redan som jag vet ska komma i för sig. Men ja, ta hand om varandra, Kings. Hoj.